Y fue chatar. We are 6x up with 12. Also 3x multiply 7 12x. Sen har vi 12x. 4x. Allting är positivt just nu. Och därmed 8. Så har vi 6x upphöjt till 2 och därmed 16x och därmed 8. B. Så har vi 5x. Negativ 15. Negativ 2x upphöjt till 2. Och därmed 2. Nej. Nej. 2x multiplicerar med negativ 3. Negativ 2x multiplicerar med negativ 3. Positiv 6x. Vi förenklar negativ 2x upphöjt till 2. Och därmed 11x subtraherar med 15. Då vi ser. Så får vi 5x upphöjt till 2. Xy. 15xy. Negativ 21y upphöjt till 2. Okej. Okay. Jag visar och sen multiplicerar jag. Och sen hoppas att ni hänger med. Sen förkortar vi, eller förenklar, 5x upphöjt till 2. Subtraherar med 8xy. Subtraherar med 21y upphöjt till 2. Den här blir